Då kör vi. Nu är det Aldo Botic som ska köra Toyota sportbil. Nemam nisam sjedala kad ništa, ne mogu ući sam pozadi. Då kör vi. Nu kör vi. Toyota GT86. Ta det lite lugnt när vi filmar, annars då skakar det så mycket. Antisladd av. VSC på. Det här är snabba partiet. Oj, oj, oj. Här är första kurvan. Hårdinbron. Här kan man nästan Oh my god! Oh my god! Oh, ja. Här tar banan slut, ganska kort bana. Olycksfilmat. Och vi överlevde den här gången. Vi har överlevt, det är bra. Bravo Aldo. Gasto, gasto.